Om jag säger internet, vad tänker du då? De flesta tänker förmodligen på webbläsare och att surfa på internet. Men om vi ska vara noga så heter det faktiskt att surfa på webben, eftersom webben bara är en del av internet. Internet är ett gigantiskt nätverk av sammanlänkade datorer. Det uppfanns på 70-talet och användes inledningsvis framförallt för e-post. Webben, eller The World Wide Web, uppfanns först 1989 och är precis som e-postsystemet något som möjliggörs tack vare internet. Webben uppfanns av Sir Tim Berners-Lee som jobbade på forskningscentrumet CERN i Schweiz. Hans uppfinning består egentligen av tre delar. Den första delen är datorspråket som kallas HTML, som står för Hypertext Markup Language. Det är språket som alla webbsidor byggs med så att webbläsaren kan tolka vad som är en rubrik, ett textstycke, en bild, en länk och så vidare. Just webbläsaren är den andra delen av Sir Tim Berners-Lees uppfinning. Utan en sådan hade vi inte kunnat visa webbsidor överhuvudtaget. Den tredje delen av uppfinningen är det så kallade HTTP-protokollet. HTTP står för Hypertext Transfer Protocol. Det här protokollet bestämmer hur innehåll på webben ska överföras så att webbservrar och webbläsare kan förstå varandra. Världens första webbsida var synnerligen simpel och innehöll bara text. Men utvecklingen gick snabbt och under de kommande åren berikades webbsidorna med bilder, musik och till och med videoklipp. Idag är webbsidorna och webbläsarna så funktionsrika att de har börjat ersätta traditionella program och appar. Under åren har webben också fortsatt att växa i storlek. Ingen vet längre hur stor den är. Webbsidorna som vi kan hitta genom vanliga sökmotorer som Google och Bing är nämligen bara en liten del av webben. Denna publika del av webben kallas The Surface Web eller ytwebben. Under den finns också The Deep Web eller djupwebben. Där ligger alla webbsidor som kräver en inloggning för att komma åt, till exempel internetbanker, datingsidor och privata forum. Vi kan bara komma åt vår egen lilla del av djupwebben. Webben har ytterligare en djupare nivå. Den kallas Darknet. Darknet är ökänt för att vara den delen av webben där världens skumraskaffärer sker. Narkotika, vapen och människohandel är exempel som ofta dyker upp i filmer där Darknet omnämns. Det betyder inte att Darknet i sig är olagligt. Denna ljusskygga del av internet har också hjälpt människorättskämpar att kommunicera när anonymiteten varit avgörande för deras säkerhet. Till skillnad från webbsidor på ytwebben och djupwebben kan du inte komma åt webbsidor på Darknet med din vanliga webbläsare. För att besöka sådana webbsidor behöver du webbläsaren Tor. Poängen med Tor-webbläsaren är att all data krypteras flera gånger samtidigt som den studsar mellan olika Tor-användares datorer. Det gör det nästintill omöjligt att se från vems dator en webbsida besöks eller ett meddelande skickas. Namnet Tor är en förkortning av The Onion Router. Lökens många lager symboliserar lagren av kryptering som Tor använder. Det är också lökförkortningen som har inspirerat Darknets webbadresser. De slutar på .onion istället för på exempelvis .se eller .nu. Webben är alltså mycket större än det vi ser när vi klickar oss runt på webbsidor. Och webben i sig är bara en liten del av allt det som finns på internet. Hela e-postsystemet har exempelvis ingenting med webben att göra. Webbläsaren är bara ett av många sätt att läsa e-post. Vi skulle kunna läsa och skicka e-post till program som Microsoft Outlook eller Mozilla Thunderbird istället. Fildelningsprogram och chattprogram är ytterligare exempel på program som använder internet utan att förlita sig på webben. Faktum är att e-post, fildelnings- och chattprogram uppfanns innan webben ens var påtänkt. Men utan internet hade inte något av dem funnits.